Det allra bästa med ändå de här temporära arbetsplatserna, det var den här möjligheten att få träffa fler kollegor och gå runt och få feedback faktiskt. Jag fick jättemycket feedback på det som funkade väldigt bra och det som också var utmanande i vår organisation och vårt arbete. Så att få träffa alla kollegor i det här, det tyckte jag var jättebra. En anledning till varför campusprojektet är ett viktigt projekt är för att säkerställa att vi har en hög utnyttjandegrad eller nyttjandeeffekt på våra lokaler. Och det gäller både de studiemiljöerna och våra kontorsmiljöer. Och det är utmanande när vi liksom på något vis efter pandemin har ändrat våra arbetssätt lite. Vi är inte på plats kanske alla dagar i veckan och så vidare. Va? Och det är klart att då måste vi också säkerställa att vi använder miljön på ett effektivt sätt. Nu ska vi vara väldigt glada här på Högskolan Väst för vi har faktiskt en av landets lägsta hyror och även efter det här campusprojektet när vi har uppdaterat studiemiljöerna och våra kontorsmiljöer så ligger vi fortfarande bland de landets billigaste. Så. Och det är vi väldigt stolta och glada över. Men det är viktigt med en hög effektivitet och det innebär att vi måste säkerställa att vi är på plats. För att annars så får vi inte den här, varken den akademiska miljön eller en effektivitet i miljön. Det finns en sak som jag reflekterar över varje dag när jag kommer hit. Det ena är att jag ser att de här öppna studentmiljöerna där vi ser att vi har bra grupprum. Vi ser att det är studenter där hela tiden och jag blir så otroligt glad när jag ser att de sitter här och jobbar på lärosätet inne i campus. Istället för att gå hem och jobba i sina hemmiljöer. En annan sak vad gäller de här kontorsmiljöerna som jag tycker är otroligt skönt, det är de nya miljöerna så har ju blivit, jag tycker de har blivit mycket tystare faktiskt. Trots att de är mer öppnare så tack vare att man har den här typen av mattor och sånt så tycker jag att det är ett lugn. Det blir en skön arbetsmiljö att vara i. Det ekar inte riktigt lika mycket, uppfattar jag. Men det är en personlig uppfattning jag har. Men för mig så betyder det mycket för jag har mer energi längs dagen. Jag ser fram emot ett levande campus där det pulserar, där det finns, ska vi säga, där det skapas kunskap, där mötet finns. Där innovation skapas också. Där man känner att nu kommer man in i en miljö där det pulserar av framtid, goda tankar och utveckling. Det tycker jag vore det är liksom ett drömscenario i. Och att det faktiskt lyser här dygnet runt. Till att börja med så tänker jag att vi behöver göra, alltså det är en sån här basic-delar först och säkerställa att man känner sig trygg i den yttre miljön, att man känner att här kan jag vistas, här kan jag vara utan att känna mig hotad eller på något vis. Och det tycker jag att vi redan idag har, men i vissa områden så behöver jag tycka att vi behöver säkerställa att det syns mer. Man behöver öka synligheten, att det är ett lärosäte, att det är en campusmiljö. Att vi faktiskt utnyttjar den yttre miljön lika bra som vi kommer kunna utnyttja den inre miljön nu. Den inre miljön har blivit väldigt fin med det här campusprojektet och kan vi nu se till att tillsammans med staden och fastighetsägarna att utveckla den yttre miljön så att den också blir så här inbjudande som den inre miljön, då kommer det bli väldigt bra. Jag tror det allra viktigaste för oss framåt, det kommer vara att utveckla studiemiljön, alltså miljön där studenterna och lärarna befinner sig tillsammans. Jag tror att tittar vi framåt i de här akademiska miljöerna så är det viktigare än någonsin att ha goda arbetsmiljöer för det akademiska mötet mellan student och lärare. För när vi utmanas av generativ AI och andra delar så kommer det som den här miljön inte kan ta sig ifrån, det är mötet och samtalet. Och den kommer vi behöva utveckla och säkerställa att det är riktigt på topp. Och tillsammans med kommunen, med staden, med fastighetsägarna, med kåren, med vårt eget kollegor så kommer vi kunna utveckla den här, eller tycker jag fokus ska vara på att faktiskt göra Sveriges bästa studiemiljö.